Hey guys, welcome back till torsdag. Och nu har vi rast, vi har haft vår lektion och vi ska spela Imposter. Så Miranda sitter här och typ sprang iväg. Hon är lite camera shy. Miranda ska inte vara här imorgon. Hon ska på begravning. Men glöm inte att vi visar hennes ansikte för 100 följare. 100 följare, pusha. Vi har typ inte pluggat snälla Walter. Men nu har vi typ haft 10 lektioner känns det. Och vi ska ha spanska nu. Alltså spanska är så dåligt så det är 1 timme 20 minuter. Ja. Och hon här kärringen ska vara själv. För att Sonja ska lämna innebandeträning med Niorna. Kul. Sonja with the guys. Ja, det var så jävla klimat där. Det var typ 30 min bias for real. Det var nästan sorgligt för vi skulle göra matchreview men vi ville typ inte göra det för det var så äckligt mat. Vi kan göra det imorgon för jag tror typ det blir ganska bra. Ja. Okej, men ska vi säga hejdå? Hejdå. Hejdå. Eller vi kanske inte fanns det, vi får se. Kolla där är min. Så jag har hittat en crush. Spotting. Urter.